Hej allihopa och välkomna till en ny video på min kanal. Idag har jag tänkt att spela Minecraft, för det är måndag och på måndagar så kommer det Minecraft. Jag startar min timer nu på 25 minuter för klockan är typ 9:05 och det är skola imorgon, så jag vill inte vara uppe för sent. Och om ni undrar vilket texture pack jag använder, så är det här i alternativ resource pack. Swartex. Jag vet att det inte är till för, alltså det är så här, det är ju gamla saker som inte alltså de har något texture för. Men jag tycker ändå så här, vattnet ser gorgeous ut och alltså vetet. OMG, alltså det här är så pretty. Och blommorna är också very pretty indeed. Och det här, alltså det är, jag tycker det var jättefint. Så jag har det för jag tycker det är roligt. Så, mitt hus. Mitt hus, jag har ett hus, det är helt otroligt. Gud, så bra. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad ska jag hitta på? Jag ska äta lite, det ska jag göra. Så jag liksom så här undrar, vad ska jag hitta på? Vad är det här? Alltså jag tycker blommorna ser väldigt fina ut. Jag vill gå på ett äventyr. Ja, vänt. Åh, vargar. Please, little wolf, no. No, you stay here. Nej! Fort. No. Nej! Jävlar! Skit, helvete. Fan, skit. Snabbt som attan, helvete. Fort som fan. Nej! Men din sucker motherfucker! Den här jäveln, hundis, gå inte! I'm saying to you, don't go! Nej! Bra! Ja! OMG, jag är bäst, ingen protest. Fan vad djurplågare jag är. Stäng in hunden, men ja. En varg vill jag ha. En varg ska jag ha. Så hundis, nu ska du inte försvinna, för jag ska hämta lite ben. The tricky thing about vargar är dock att they have a tendency to like follow you. Teleport, it's really irritating. Jag hatar det när de teleporterar. Jag kan laga lite hål som kryperjävlar har gjort förut. Jag vill inte ha hål! Usch! Oj, jag glömde nästan. Jag har ju en kopp med lovely tea. Everybody loves tea. That's just a fact. Och om du inte tycker om det. Sorry, jag kan verkligen inte förstå det, för att te is my, like, it will always have a big part in my heart. Like, tea, I love you. Okej, det är lite tricky nu att se vilka som är mogna och inte. Eller, ja, egentligen inte, men... Det är bara så pretty, oh my god! Idag hade vi historieprov på frihetstiden. Alltså, jag ska säga, inte för att skryta, men jag är ganska bra på SO. Liksom, SO is my home field. Jag kan SO ganska bra.
Eftersom jag är intresserad av det så alltså blir jag naturligt motiverad. Eller motiverad och motiverad. Jag kollar på dokumentärer och massa sånt och blir skitbra. Till exempel en sak. Som till exempel Middle Earth. Jag är besatt av det. Jag vill veta mer och mer. Så jag kollar på videos på YouTube och lär mig massa. Men jag brukar ha perioder av vad jag tycker om. Jag har haft Egypten och Babylon. Och det brukar oftast vara att det börjar med någonting jag ser eller hör. Och jag bara, åh, vad är det där? Jag behöver veta mer. Och så bara, ah, du vet jag allt. Och så blir det tråkigt. Och så hittar jag någonting annat och bara, oh my god, so funny. Jag lämnar hälften av min mat där. Vad var det jag skulle göra? Ben, just det, hunden. Tre ben här. Oj, vänta, koppel. Shit. Det här är nog ganska hemskt, men jag tror hundis får vänta lite. För att jag har inget. Just det. Nu ska jag göra så här. Oj. Fladdermus, vad gör du här? Gå. Vänligen gå bort. Jag ska laga lite hål för kryperar förstör naturen. And I'm the savior, obviously. So I'm gonna help the nature. Nature. Solrosor är väldigt pretty, like, oh hell yeah. Gravel. Jag måste sluta prata svengelska. Det låter så himla så här, konstigt bara. It sounds like. Nej gud, det där var den värsta imitationen av brittiska eller engelska jag någonsin gjort. Alltså så här, det vissa människor inte förstår skillnaden mellan brittiska och engelska är att brittiska, om du säger att jag kommer från Storbritannien, då menar du alltså Wales, England och Skottland. United Kingdom, alltså UK. Det är plus, det plus Northern Ireland. Ireland. Jag vet inte, alltså jag vill bli mästare på brittisk. Alltså, jag menar engelsk accent. Nej men så här, om du säger, vet du, brittisk. Jag pratar brittiska. Du kan göra det, men det kan betyda typ att du pratar engelska, skotska eller welsh. Nej, eller walesiska. Alltså, förstår ni? Vänta! Finns det en till vargis här? Alltså, rätta mig om jag är fel. För det är så jag tror, tycker och tänker. Vargis, du får springa runt i naturen. För jag är inte. Jag tänker inte plåga fler djur. Jag vill ha lite fisk. Fiska är fett beneficial, alltså. Man fiskar och man får sadlar och annat skit från sjön. Och alltså, det som gör mig så här skrämd är, nej men gud, tänk om det här är så här, alltså Minecraft. Tänk om det här är så här conspiracy theory. Tänk om det är att så här, en stor civilisation fanns över hela världen här. Men sen hände någonting, till exempel en sjukdom kanske, som dödade typ alla. Och nu är man själv och bara springer runt i världen. Och det har gått några 100 år, eller typ, ja, några år. Så det är cleansed, landet. That's my theory, though. Pumpisar. Jag vill hitta melon. Melon är trevligt. Det tycker alla måste väl ändå tycka om vattenmelon. Alltså, jag kan förstå om ni tycker det är jobbigt med kärnorna. Personligen brukar jag bara svälja dem. För att liksom,
Vem bryr sig om stjärnor? De är så små. OMG. Och vi har mycket kullersten. Det här är bra. Lakidoris in itimash. Itime. Imitera. Imitation. Ja. Jag pratar det bästa svenska. Bästa Sverige. Oj. I'm very sorry. Alltså den här videon känns bra. Alltså det verkligen känns så. Jag har så här, det flyter på mig att prata, inte bara så här. Aj. Aj, det är en solros. Aj, jag blir så exalterad. Man bara, nej, det är du egentligen inte. Men jag känner i alla fall, jag tycker det här är intressant. För om jag säger att det här är en bra video, då kommer jag säga bara, nej. Vad fan menar du? Den här videon suger kuk för fan. Men alltså, oh my god, jag är så glad. Vi är så nära 400. Det är helt galet. Det är verkligen helt galet. Och det är så coolt. Alltså, tack för all support. Jag blir så glad. Nu ser jag en pilbåge. Nej, vänta. Jo. Det ska jag också göra. Men jag tänkte göra en fiske sån här. Nej, oj. Vänta. Sådär. Bra, Ville. Sådär. Tänk. Ja. Sådär. Let your bow sing. Let your bows sing, elves. Oj, fel. Lite dåligt ändå. En, två, tre. Åh, jag tänker fiska nu. Alltså, love it or hate it. Man blir rik på fiske. Det tar tid, men jag önskar att det fanns typ så en ordvits, nej, typ talspråk så här. Den som väntar, den päntar, typ. Någonting sånt, ni vet. Alltså det brukar inte vara för svårt att få en fisk, så. Where are you, fishy? Jag kan fiska också, vet du det, off cam, för att det är typ en av de bästa saker jag vet att göra i Minecraft. Och ni bara, Rip, you have no life. And I'm like, I have a life! Oj, jag fick en clownfisk. Ja, vad bra. Man kan inte göra någonting av det. Det är så värdelöst. Äsch, jag ska inte fiska nu, för ni kommer dö av icke, vad heter det? Ja, men någonting. Ni kommer typ dö inombords. Ni bara, jag ruttnar. Vet ni vad? Jag gör sådär. Jag äter den här fläskkotletten innan jag börjar på mina, vad heter det? Pumpapajer. Pumpapajer! Alltså, det jag verkligen hatar är att så här, när jag pratar för mig själv. Alltså min engelska, den är fett bra. Men sen när jag ska prata så här till exempel i en video eller så här inför klassen, då blir jag typ så här nervös och min engelska blir så jävla dålig. Alltså för jag känner mig, när jag pratar engelska, då vill jag inte låta som en svenne som försöker, som läser. Hello, it's very nice to see you. Yes, very great indeed. Man bara, please. Grisar, åh, vad är det här? Ah, vänta. Vänta. Let you see here. It's a mirror. Iron. How do they? Stupid gabers. Shut them down there. Det är min imitation av skotska. Ach, my lord. They are so cowardly. Cut them down with some arrows.
Do not let me skip. Det kanske cringear så hårt. Men det gör inte jag. Ha! Kör på den för fan. Okej, jag bara strosar runt här och vet inte vad jag ska hitta på. Jag utforskar lite, det är bra. Alltså kartor. Sorry, det här blir en liten rant about kartor. Personligen så tycker jag kartor inte är så användbart. För att, låt mig förklara mig. Alltså kartor, det är så här. Du kan ju bara få en karta på ett visst område. Visst, du kan göra kartan större. Men om du gör den superstor så kommer du knappt se någonting. Du kan inte se så här. Åh, där, det är där floden rinner. Eller okej, kartor är roliga att ha. Åh, speciellt i creative mode. Det är roligaste. Att göra så här en kartvägg. Det är roligt. Jag vill samla lite blommor. Oh my god, ja, jag samlar blommor. Ja, det gör jag. Och sen ska jag så här, ja, jag gör en blomsterträdgård. Fy fan vad bra. Fy fan vad bra. Fy fan vad bra. Fy fan vad bra. Ba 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 ba. I want you in my room to spend the night together, dun-dun-dun forever, boom, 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 boom. Nu bara, vad fan? Nej, förlåt. Usch. Usch. Okej, okay. Sorry. Det är bara att jag är typ lite kinda beroende av att göra sådär. Oj. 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 Okej. Okay. Nej, men det är så. Ni vet, när man kommer i den där tiden. Nej, men oj, förlåt. Jag ska inte göra så. I promise. Jag vill hitta blå orkidéer. För de är... Vänta lite här. Let me think a bit. Maybe I have some of those. What of those? Nej! Ja! Bra, då tar jag en. För titta, nu ska gamle Wilhelm visa how it goes. Oj, sorry. Sådär, boom, boom. Bra. Oj, nej. Sådär, titta, det är ett träsk här. Vilket betyder att om jag sätter den här och sen tar jag vetemjöl. Ja, sådär, boom, titta. På gräset, då blir det mer orkidéer. Bort med gräset, för det vill vi inte ha. Det är så bra, jag är så smart. Åh, fett bra. Fett mycket blommor man får. Så där kan man göra om man vill få mycket. Det är ju förstås bättre om man typ står på bara sån jord. Då får man ju mer såklart. So basically, I just want to go on a simple walk at the night. Åh, oh, vad cute de här svamparna ser ut. Åh, oh, vad cute! Oh. Oh my god, are you seriously dumb? Did you see him? Oh my god. Nekrosblad. Det är fett roligt. Om man så här vill fly från någonting. Och så sätter man ut nekrosblad precis där man ska gå. Och så kan man hoppa. Det är så roligt. Alltså så här, så kan man sprinta på vattnet. Det är fruktansvärt kul. Oj, här är två. Det är bra. Nu har jag... Oj, ja, oh my god. Vi gör en blomsterträdgård. Fy, vad fint. Usch, så bra. Boom, boom, boom. Alltså det känns som jag borde typ... Okej, först och främst. Hur mycket är Minecraft-klockan? Och hur mycket är timern? Ja, 5 minuter kvar. Det är bra. Dricka lite te. Alltså Lipton.
Om ni, det här är message till Lipton, please. Om ni vill typ sponsra någon, please sponsra mig. Lipton. Jag vet. Matilda kollar på en video, så det är därför jag skrattar. Alltså, han som grundade Lipton, han hette Sir Thomas Lipton. Han kom från Skottland. Så det borde vara mer typ Sir Thomas Lipton. How dare you? Sådär, vad tre... Nej, aha. Oj då. I'm very sorry. I'm very sorry. I'm very sorry. Oh my god. Like, seriously though. Alltså jag gör mitt bästa för att inte så här typ teet, för att alltså min mic är bra. Så här. Hallå där. Det vill jag inte göra, för det där kommer låta så dåligt. Oj, min röst. Alltså egentligen är det typ bara jag som hör det. Att min röst är konstig, men det är inte så konstigt för att alltså jag kan ju höra. Alltså det som störde, det som vet du, det typ gjorde att min värld gick sönder för typ några år sedan. Bara att jag insåg att den röst jag hör i mitt huvud är inte den som ni hör. För att, alltså den röst jag hör, då åker ljudvågorna direkt från, alltså det är inte ens ljudvågor. De behöver inte gå igenom mina öron, utan jag känner vibrationerna i mitt huvud. Och då, alltså förstår ni, det behöver inte passera genom luften. Så jag hör typ en annan version av min röst än vad ni gör. Och ni vet det, alltså min röst kommer ju gå igenom era öron. Vilket kommer göra att den låter annorlunda. Förstår ni? Och sen en annan sak som jag stör mig på är att typ i femman, alltså att jag försökte så här, jag vet inte. Jag ville inte typ visa att jag var smart, eller jag ville visa att jag var smart, men inte så här bara visst, att antioxidanter bland och så skulle bara folk bara, vad är en antioxidant? Jag fattar inte. För då skulle det bli så här fett. Man bara, oj. Oh, I'm very sorry. Men gud, det känns som jag behöver äta hela tiden. Alltså jag undrar en sak. I Minecraft, finns det något som säger, vad gör de, Matilda? Finns det något som säger, alltså som, men till exempel pumpapajen. Finns det något som gör hur länge mättan kommer hålla? Eller är det bara så här universalt att all mat håller sig lika länge? För jag fattar inte. För den här, jag har ätit pumpapaj typ hela tiden. Det här avsnittet. Och det är inte okej. I'm very sorry. I'm very sorry indeed, like seriously though. Like, didn't you see Jessica's dress? It was so not acceptable, like shit. Jag vill inte låta som, jag vill inte ha någon brytning på svenska när jag pratar engelska. Men det är förstås typ omöjligt om man inte växer upp att prata med engelska, eller om man inte typ tränar i flera år. För alltså så här, beroende på var du lever och vilket språk du växer upp med att prata, så kommer, vet du det, liksom så här, de gjorde typ ett test på amerikanska och japanska bebisar, och vid 3 månader så kunde båda höra typ, det var typ till exempel K-ljudet tror jag det var, jag vet inte. Alltså så efter 3 månader efter födseln så kunde de båda höra det. Men efter typ 1 år så kunde den, vet du det, eller om det var 9 månader, ja men någonting sånt, så kunde bara den amerikanska bebisen höra och identifiera K-ljudet, vet du det, eftersom man pratar, använder K-ljudet i det amerikanska språket. Men det kunde inte den japanska, för att
Ja, det var någonting sånt. Okej. Okay. I will cultivate this land. I'm very sorry. Oj, nu är timern slut. Men jag kör lite extra för jag är så himla snäll. Nej, men det är mer för att jag vill typ köra lite här innan jag avslutar på riktigt. Oj, nej, här ska det inte vara vete för det har vi nog med där borta. Här ska vi ha mera morot. Usch, vad trevligt. Vänta, kan inte jag ta dig och typ sätta dig här? Och sen kan jag ta. Jag tar mera sån här frön ändå. Oj, nej. Aj då. Aj, helvete. Shit, det är inte bra. Oj, ja. Men, ni vet vad jag tänker säga nu. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det så får ni jättegärna likea och subscriba. Och jag vill veta från er i kommentarerna om ni vill att jag ska fortsätta använda det här texturepacket. Eller om jag ska prova något nytt. Eller om jag bara ska sluta och ha det vanliga. Jag vill veta vad ni tycker. Jag vill veta vad ni tycker på den frågan. Men ja, så vi ses i nästa video. Bye!